gemensamt så vill jag på Ronneby kommuns vägnar och invånarna i vår stad och kommun utropa ett fyrfaldigt leve för kungen och drottningen. Det leve! Bra! Bra! Ja, det här är ju en fantastiskt trevlig event när vårt kungapar och landshövdingen och hela följet är på plats på sin Eriksgata. Vi har då visat upp vår nya mikroskärningsmaskin, NCM10, som kommer att lanseras ut på den globala marknaden här i Beijingmässan den 22-23 april. Så detta var en förhandsvisning till kungaparet. Det betyder jättemycket. Internationellt sett betyder detta väldigt, väldigt mycket att vi har haft kungen och drottningen på besök här och varit och hälsat på och tittat på vår teknik. Teknikkunnandet är ordentligt. Detta gör ett enormt mervärde i marknadsföringen worldwide. Detta handlar ju om att visa upp sig som företag som Watches Sweden på den ryska marknaden till exempel, där vi nu har en mässa som kommer upp i maj månad. Att vi har haft kontakt och haft besöket av kungen och Silvia. Detta är någonting som slår väldigt, väldigt upp på en sån marknad. Väldigt upp.